I am Vector Sigma. Before Cybertron, I was. Vi är tillbaka! Jajamän, med mer Transformers! Exakt! Hej och välkomna till Transformers på den. Välkomna! Välkomna! Med mig har jag... Gustav! Ja. Det är jag som är här, jag är alltid med dig! Ja, det är så kul. Eller strax bakom i alla fall. Ja, det är som Thundercracker efter Starscream. Exakt! Always, aldrig, vad heter det? Close but no cigar, eller vad säger man? Ja, jag tror något sånt. Så då är du Starscream, alltså det vill säga? Ja, det var det första jag kunde komma upp med. Ja, nej, men grattis till den personligheten, Linda. Jag får i alla fall en fin hund. Ja, nej, men du får leva med det här beslutet, känner jag. Vi får nästan lägga upp Thundercracker i listan bara därför nu. Ja, det tycker jag. Ja, han åker upp nu. Mm. Men vad ska vi prata om idag då, Linda? Idag blir det om Vector Sigma. Ooh. Mm. Som är djupt ner i Cybertron så finns det en kraftfull superdator. Och det är då Vector Sigma vi ska prata om. Ja. Vi kan säga, har vi någon koppling till karaktären? Jag har nog inte tänkt så där jättemycket på Vector Sigma. Men jag har inte direkt någon koppling till den här superdatorn, om jag ska vara ärlig. Mm. Nej, alltså den koppling jag hade var väl från när man såg den i G1-animen. Mm. Men det var ju bara ett par avsnitt, så det gav väl inget större intryck. Nej, precis. Men sen har jag blivit större och större nu, på slutet. Ja. Och om vi kan ta lite hans bio-utseende, det är liksom... Det är mer än bara en maskin, va? Hör du, the pun intended? More than meets the eye är mer än bara en maskin. Precis. Kika till det. Mm. Det är alltså en superdator som är en källa till enorm antik kunskap. Mm. Har även en länk mellan guden Primus, som ni kan höra om lite om i förra avsnittet. Mm. Och övriga Transformers. Precis. Genom Primus vilja och kraft kan Vector Sigma ge nya Transformers liv. Mm. Och jag skulle beskriva hans utseende. Alltså det är ju typ som en stor, lysande, gyllene basketboll. Mm. Han har lite andra utseenden också, men... Ja, men det är så jag ser på honom. Ja, det är så jag också ser honom. Det är den här gula, lysande bollen. Han kommer ju in i andra formen när han typ blir, bara blir en ljus ungefär. Låt oss börja här då. Ja. Ska vi se, leksaken är först på schemat, jag kan ta den. Mm. Jag ska också säga här innan du börjar. Yeah. Vector Sigma har ingen sida i kriget mellan Autobots och Decepticon heller. Den kan bli kontrollerad av vem som helst som har nyckeln till den. Som i sig själv har makten att omvandla organiska ämnen till metall. Mm. Yes. Då så. Vi in på, tror jag, när vi pratar G1-kartonen. Då kommer det lite mer tydligt. Mm. Den har fått två officiella leksaker bara. Det är inte mycket. Nej. En som kom till en exklusiv Botcon 2007 och en som är en asiatisk release av Masterpiece Optimus Prime-figur från 2004 som kom med Optimus där. Mm. Och båda kommer då med medföljande nyckel. Mm. Alltså nyckeln i sig har släppts en gång till och det var den följde med Megatrons Masterpiece från 2017. Precis. Så det är inte jättemånga leksaker. Ge oss mer leksaker med Vector Sigma. Mm. Ja, precis. Jag vill ha en lampa som ser ut som honom. Oh, det här var fräckt att ha en kul. Vector Sigma lampa. Mm. Eller man kan bygga någonting utav tändstickor och gul folie. Challenge accepted. Vi tar order allihopa. Det är inga problem. Vi kommer lägga upp en i Facebookgruppen när vi gör den. Ah. Vi lovar. Precis. Ja. Jag känner mig sugen. Nej, men om vi ska gå vidare till avsnittet. Nu hamnar vi lite utanför här. Ja. G1-kartonen. Ja. Vill du inleda lite om den, Linda? Jag kör på den. Ska vi se. 1980, första framträdandet i G1-versionen, så är Vector Sigma en... Ja, 80-talet i alla fall. Jag vet inte om 84 eller 85 eller vad det var. Ja. I G1-versionen så är Vector Sigma en megadator som gav alla Transformers liv. Den ligger djupt inne i centrum av Cybertron, ursprungligen Ocean, men den talar ett kryptisk mening när den aktiveras. Jag är Vector Sigma. Innan Cybertron var
fanns jag. I am Vector Sigma. Before Cybertron was, I was. Det finns ingen direkt koppling mellan Vector Sigma och Transformers om att Quintessorna skulle ha skapat Vector Sigma. Men inte omöjligt att anta att utlänningarna måste ha använt Vector Sigma för att programmera sina robotar. Jag kan fylla på lite med G1 om du vill. Ja, gör det, är du snäll. Yes. Det är då faktiskt Vector Sigmas first appearance kommer i den serien. Mm. Han är inte, finns inte någonstans innan, konstigt nog. Mm. Eller han, jag vet inte. Hen säger vi, för ja. Vi vet inte om det låter ju som en kille, men ja. Det kan ju mycket väl vara en fembot eller en okön. Det är en dator. It's a computer. Men i alla fall, i den storyn, tvåpartsepisoden Kito Vector Sigma så dyker han upp första gången. Mm. Nu säger jag han, för nu ja, blir det bara. Kör på. Den story som finns här, det är då att den ger oss info att Vector Sigma är antagligen äldre än vad Cybertron var. För som Linda sa innan så säger han ju before Cybertron was, I was. Mm. Och den har liksom använts för att programmera både Autobotterna och Decepticonerna. Så han tar ju inte någon part i kriget. Han ger dem sin cybernetiska personlighet som gjorde dem till egentänkande robotar, varelser. Han har legat vilande inom Cybertron under miljontals år och vakt av sådana här Centurion droids. Sen blev Vector väckt av Megatron i det här avsnittet. Detta är efter att Megatron stulit aktivationsnyckeln till datorn, alltså Vector Sigma, från Alpha Trion som är typ Vector Sigmas väktare kan man väl säga, i syfte att ge sina skapelser The Stunticons liv. Det finns ett litet plotthål tycker jag i den här serien. Mm. För innan dess så skapade de ju i första säsongen Constructicons. Byggde de liksom bara ihop och så fungerar de. Ja, den här liksom så här. Nej, men nu funkar inte det längre. Så ja, det finns jättemånga så här grejer som de försöker rätta till. Det blir bara jättekonstigt, men det är en tv-serie. Vi får ta det för vad. Ja, det får vi göra. Och det är ändå kul att de har utvecklat storyn och världen lite mer. Ja, jag tycker det här sättet är mycket roligare för att bara kunna bygga nya robotar. Mm. Det hade ju blivit jättekonstigt. Ja, precis. Ja, för de kan ju bygga robotar men de kan ju inte ge dem personligheter. Mm. Så, men de löste det dilemmat med att göra ett eget avsnitt med Stunticons hur de kom till jorden. Mm. Och sen då, för att slå tillbaka mot dessa nya Decepticons så byggde Autobotterna The Aerial Bots. Fast eftersom Megatron fortfarande hade nyckeln blev Alpha Trion tvungen att ge upp sitt liv genom att mercha med Vector Sigma för att väcka datorn ännu en gång. Så man kunde ge de nya Autobotterna liv. Mm. Och på jorden, medan detta händer, så upptäckte Megatron att nyckeln hade fler krafter. Den kunde förvandla organiskt material till metall. Mm. Metal. Yes. Ja, såklart startade Megatron att försöka förvandla jorden till metall. Mm. Inte först, jag förstår riktigt varför, för det är väl typ allt organiska som ger honom energin på jorden. Ja, och jag förstår inte riktigt hur det ska hjälpa dem om allting är metall. Nej, alltså de gillar ju metall, det förstår vi, men ja. Han behöver energin så ja. Naja. Han hade säkert en plan, men han brukar ha en plan. Ja, det brukar. Vi kan inte reda på den. Men Aerial Bots stoppar honom och förstör nyckeln. Mm. Som sagt, så nu kan ingen använda Vector Sigma istället. Nej, inga fler Transformers. Nej. Sen syns inte Vector Sigma till igen förrän i sista avsnittet på alla på hela animen. Mm. Där vi får reda på att superdatorn verkar ha en egen vilja faktiskt. Mm. Och i hemlighet så har den självständigt arbetat på en förbättring för Cybertrons framtid. Det Alpha Trion säger då när Optimus har merchat med Vector Sigma. Do not question Vector Sigmas motives. Det är liksom Vector Sigma är mycket smartare än is, så frågasätt honom inte. Precis. Det låter bekant. Mm. Ja, lite så här. Han rör sig i outgrundliga. Jag har varit med om hört detta någonstans förut. Jag vet inte. Men i alla fall, Optimus merchar då med Vector Sigma tillfälligt. Yeah. Så han dör inte. Med superdatorn för att kunna prata med Alpha Trion. Där får han då reda på att Vector hade influerats. Alltså, first influencer ever. Mm. Ja. Vector Sigma var fan inte den första influencern. Hallå allihopa, jag heter Vector Sigma och jag sitter här. Men han har i alla fall influerat dem omkring sig liksom hela tiden för att sätta igång en kedjereaktion som led till seriens avslutning. Och om du kan komma ihåg så är det då att Cybertron får en ny guldera, det hela
Cybertron blir liksom gyllene och full med energi igen. Yay. Sen ska vi se här. Det var väl allt jag hade på G1-kartonen tror jag. Det låter bra. Har du något på Marvel Comics? I Marvel Comics så finns det faktiskt ingenting om Vector Sigma alls. Det beror på att hon inte var med, va? Jag hittar ingenting. Jag har också. Jag kommer inte... Nej. Jag letade efter honom. Ah. Jag kommer inte ihåg honom från en serietidning, så det är mycket möjligt. Mm. Om ni känner till något annat så hör av er, så får vi rätta till detta. Ja, precis. Jag har ju många av dessa Marvel-serietidningar, men jag kan inte hitta honom och jag kan inte hitta några källor på det heller. Hittar vi honom så är det ju bra. Exakt. Ja. Dreamwave. Ska vi fortsätta med lite Dreamwave? Ja. Ska du köra den? Eller ska jag köra den? Ska vi se. Jag hade inte så mycket om Dreamwave. Hur mycket har du? Inte jättemycket, men vi kan nog... Vi får sätta ihop det. Ja, jag kan säga att i Dreamwave så var Shockwave som fick ta på Vector Sigma och laddade ner dens information. Men informationen var för stor för Shockwave och den kraschade hans sekundära datorer. Mm. Ja, typ samma. Jag har att i Dreamwave Comics så har då datorn Vector Sigma en koppling till något som kallas för Afterlife. Till varje Transformer som någonsin levt. Och den gav liksom en kolossal databank till Vector Sigma. Så här är han ju liksom alltså mer än Wikipedia eller man ska säga. Som han har all historik som någonsin har funnits. Ja. Som då Shockwave var ute efter. Men det var för mycket för stackars Shockwave. Ja. Poor Shockwave. Mm. Nej, det är fan inte synd om Shockwave. Ja, men jag tycker om Shockwave. Han skulle vara ologiskt att göra det där tycker jag. Ja, okej då. Han var väl lite klantig idag och inte såg över hur mycket information den filen innehöll. Men, det är lätt hänt, Shockwave. Ja. Gör inte om det bara. Precis, vi vet ju att Shockwave kan göra experiment på sig själv. Och där fick han. Exakt. IDW då, Linda? IDW, ja. I Shattered Glass IDW-versionen så är Vector Sigma kallad för Omega Terminus. Då är han en vit kristall. Den ligger djupt under jord i ett kyrkogård. Då rester av döda Transformers blir skördade av mutanter och återvinns av Terminus. Och så blir nytt liv till. Dess existens är bara en legend. Trots att varje Transformers på planeten har följts från den Omega Terminus till att minnet från platsen snabbt försvinner från sinnet. I den här kontinuiteten så är Omega Terminus connectad med Alpha Trion. Något som fortfarande är okänt hur det är möjligt. Mm. Jag har skrivit om det. Det är ju ett parallellt universum man kan säga då. Som då Vector Sigma är ond istället. Precis. För att det inte har någon allians alls. Och så kallas han då för Omega Terminus. Shattered Glass är ju den här universum där Megatron är god och Optimus Prime är ond. Så. Ja, men det är så, det är alla. Det är bara så. Allting är... Megatron är en good guy. Han slåss för oss arbetare. Och Optimus Prime är en sån jävla översittare, korrupt Autobot. Ja. Så det är helt tvärtom världen det här. Hade du... Så har vi då IDW, har jag lite där. Där Galvatron försökte korrumpera datorn, alltså Vector Sigma, med den onda energin Heart of Darkness. För att kunna förvandla Cybertron till en portal som skulle frigöra den fruktansvärda horrorn D-Void till universumet. Men vill ni veta mer får ni fan läsa. Ja, vad ska de läsa då? IDWs comics. Läs det från början till slut. Det finns massor att läsa, hörni. Ja, men de ska ju hitta den också. Vilken serietidning? Du vill ju läsa det, därför du frågar. Ja, kanske. 2005, IDW kan ni kalla det. Generation 1 Continuity. Okej, då vet vi. Nu har vi lite övriga framträdanden. Ja. Har varit med jag har lite... Då finns det några stycken jag faktiskt. Jag har lite grann om Transformers Prime. Mm. Transformers Prime-serien då. TV-serien. Där var han Vector Sigma, ännu en superdator. Men den här kontinuiteten så talade han inte, eller den. Optimus Prime förlorade sitt minne efter att han har besegrat Unicron med The Matrix. Då blev Optimus Prime Orion Pax, då han förlorade minnet och allting. Innan dock Optimus Prime gick för att slåss mot Unicron så gav han nyckeln till Vector Sigma till Jack, en människa.
Där fick Jack tillsammans med RC åka till Cybertron för att hitta Vector Sigma. Och medan då så var Optimus Prime fångatagen av Decepticons på Nemesis. Då han visste inte riktigt hur kriget mellan Autobots och Decepticons hade gått till. Orion Pax is one of us. Han trodde fortfarande att Megatron var Megatronus. Nej, inte Megatronus Prime, utan Megatron. Ja, han tog ju det namnet som gladiator. Mm. Ja, det var det jag hade. Jag ska inte spoila mer. Så ingen jättestor roll, men han har ändå en roll. Han är viktig, väldigt viktig. För utan det så skulle inte Orion Pax komma tillbaka och bli Prime igen. Han kunde inte ens slåss. Mm. Om vi nu ska ta lite här i ordning. Så efter G1-animen så kommer dyker han upp i den japanska serien Headmasters. Där introducerades idén att dator var liksom en nyckel till Cybertrons funktion. Det var han som styrde alltihopa. Och efter att Optimus släppte ut Matrixens energi, då försvann Matrixens stabiliserande effekt på Vector Sigma och han blev instabil. Och så hamnade liksom hela Cybertron, kunde typ explodera. Men för att hindra Decepticons från att ta kontrollen över datorn och genom den liksom hela planeten, så gjorde Optimus som Alpha Trojan en gång gjort. Han offrade sig och genom att mergea med datorn så blev den återigen stabil, för då fick den kunskapen han hade. Ja. Fint. Sen skulle det ta liksom ett decennium till innan Vector Sigma kom tillbaka till amerikansk tv. 1999 så var han med i Beast Machines. Jag har sett delar utav dem, jag har inte sett hela. Ja, det är inte lika bra som Beast Wars, men det är fortfarande helt okej. När denna serien kom, den utspelar sig i framtiden, långt i framtiden. Och Vector Sigma har utvecklats. Nu tar den inte en fysisk form längre, utan nu är den en slags orakel av skarpt svenskt ljus. Och i Beast Machines så får vi reda på att datorns förmåga att ge liv var för den att den var kopplad till ett mystiskt extradimensionellt afterlife, där platsen varifrån alla Transformers livskraft kommer ifrån. Det är väl typ Sparkkällan. Ja. Och Vector arbetar fortfarande med att forma Cybertrons framtid, men i tjänst från denna mystiska plats. Alltså han arbetar för Afterlife-stället. Oraklet som han nu kallas, det Oracle. Vi ska inte blanda ihop det med Batgirl som också blir Oracle. Oracle i en annan serie. Jag tänkte på Matrix. nej. Oraklet transformerade Maximals ledare Primal och hans besättning till teknoorganiska former. Nu börjar det nästan bli lite löjligt, tyckte jag. Där de liksom kött och metall slogs ihop på cellnivå så de blev så här mecha-organiska transformers. Inte min stora favorit, men så var det. Och för att slåss mot detta återskapade Vacon, det är då de framtidens Decepticons, vill säga. Vacons general Tankor, nyckeln till Vector Sigma. Så han gjorde en ny nyckel. Och använde dess kraft då för att strida mot det här. För de kunde de göra organiskt till metall igen. Men Optimus besegrade honom till slut. Alltså Optimus Primal är det då. Men efter den transfererade oraklet sig själv in i Maximals ledare. För att kunna använda sina reformerande krafter in till Cybertrons kärna. Och transformera hela planeten till en teknoorganiskt paradis. Mm. Best of both worlds, som man säger. Ja. Har du något mer på det? Nej, jag tyckte bara att designen på Cybertron såg väldigt konstig ut efteråt. Allting ser konstigt ut i den serien, tycker jag. Men det var på den tiden man ville leka så jävla mycket med 3D- och dataanimeringar. Utom att riktigt ha... Det har inte åldrats bra. Det är nog därför jag har så svårt att titta på den. Jag tror jag måste nästan vara packad för att kunna klara av den. Ja, lite så. Du får nästan ha 3D-bilder på dig. Men jag kan säga att storyn är jävligt bra, men det går ju nästan inte att titta på. Ja, det är det som är liksom så svårt. Jag gör en ljudbok av det istället. Då så. Snackar vi. Faktiskt. Mm, det kan vi göra nästa gång. Gustav Linda läser Beast Machines. Det skulle vara något. Något ser framåt. Samma år så var då Vector Sigma med en japansk Beast Wars, som då heter Beast Wars Neo. Som utspelar sig tiotusentals år efter Beast Machines. Denna serie har gett Vector rollen som en Cybertrons regent, alltså kung eller vad man ska säga. Och populationen ser han som en gud. Det gick snabbt, ändå säger jag.
som gav order genom Convoy Council. Och då hörde jag om i förra avsnittet. Convoy, det är en slags prime. Och då är det bara en militär titel och inte en riktig prime som tjänade under dem. Under serien så här övertog Vector ofta Maximals ledare Big Convoy. Vilket jävla dålig fantasi egentligen. Han ska leda detta. Big Convoy. Shut up. Så här. Och genom hans Energon Matrix för att sprida sitt budskap då Vector Sigmas till sina trupper. I seriefinalen så blev Vector possessed av monsterplaneten Unicron som ville att Cybertron skulle vara hans nya kropp, men Convoy besegrade honom till slut. Exakt. Har du något annat lite udda framträdande eller ska jag fortsätta? Vi har Transformers G.I. Joe. Den kan du flytta. G.I. Joe. Ja, det är väl inte så mycket om den. Ja, men den har något litet framträdande där. Det står inte så mycket utav den. Matrix of Leadership. Ja, den har en liten framträdande i G.I. Joe, vad jag kan läsa här. Ja, den är med i alla fall. Men vi kommer nog in på lite saker där Linda har bättre koll alldeles strax, tror jag. För det är där jag har mycket sämre koll. Men vi går vidare till 2000-talet. Och 2000-talets Vector Sigma så blir han lite mer återkommande karaktär. Och kanske inte mer fysiskt, men han nämns i alla fall i varje serie. Men han, det är inte alltid han målas ut. Precis som i G1-animen återkommer den ofta som en svär och ofta är Alpha Trion hans väktare. Men eftersom Transformers mytologi har blivit lite mer komplex på sistone, i nya serier hit och dit, så är det jättesvårt att hänga med ibland, så har Vector Sigmas karaktär blivit lite mer omtänkt. För det liksom, för att få in en dator i den nya expanderade loren så krävs det lite djupare tankesätt. Så utanför originalanimen så har guden Primus blivit skaparen av allt liv av Transformers. För att gå ihop med G1-animens syn på Vector Sigma, var skaparen av allt liv. Så det var ju liksom samma karaktär där ett tag, om du kollar på G1-animen och hur de vill ha det nu. Så de tog bort det från Vector Sigma. Så det är Primus som har skapat livet nu för tiden. Men lösningen på att koppla ihop datorn med Primus, det blev att datorn är en länk till Primus livskraft. Så det är Vector Sigma som har gjort det, men då genom Primus vilja. Det där kanske gjorde det mycket rörigare än det egentligen var. Men skitsamma. Ni får förstå. Så Vector ligger vilande i mitten av Cybertron, som vi redan sagt. Men formar liksom hela tiden som omgivning. Han har en aura som liksom ger, som formar omgivningen. Det är lite som evolution, gissar jag. Varje på nytt födelse av datorn är en länk till dess andra former. Så Vector Sigma finns i typ alla multiverses. Den är kopplad mellan alla de här multiverses. Så det är samma dator i varje som är kopplad via ett och samma nätverk. Så den vet allt som hänt i olika nätverken. Så det spelar ingen roll om du är från Kärre Glas eller om du är från G1-animen. Vector Sigma vet allt. Ja. I Japan gick man ett steg till faktiskt. Och där datorn inte bara är ett redskap till guden. Utan han kan faktiskt är guden. Han transformerade kroppen till en sovande Primus. Ja. Den leksaken vill man ju ha. Ja, det skulle faktiskt vara fint. Det får någon göra, tycker jag. Ja, jag och Linda har redan sagt att vi ska göra en fucking lampa. Någon annan får ta tag och göra leksaken. Ja. Vi har inte tid att göra fler saker, okay, eller hur? Ja, vi håller oss till lampa så får någon ta leksaken. Okej, Linda är lite mer skeptisk här. Du får gärna göra leksaken. Jag vet inte hur man gör leksaker. Nej, vi får göra det av kottar som jag fick göra av det när jag var liten. Fick man göra det av. Ja, en kotte. Måla den gul och så kallar man den för Vector Prime. Nej, vad säger jag? Ja. Vector Sigma. Inte Vector Prime. Ja, Primus. Och så när den transformerar så blir den Vector Sigma. Ska vi se här. Men mer nyligen då, om vi går in på med nutid. Det handlar ju 10 år sedan. Hallå. Har Vector Sigmas roll som livsgivande entitet blivit lite överskuggad? Nu är det många som snackar om Allspark istället. Ja. Och en annan då, det är en annan livsgivande relik som introduceras i live-action-filmerna av Michael Bay. Ja, det kanske finns några fans som... Jag ska inte ge det för mycket skit. Det finns säkert några som tycker om det. Ja, men det finns bra bitar i dem, men överlag så är de inte... Jag är lite besviken. Alla får tycka olika, vi tycker olika. Det är okej. Det finns säkert de Transformers-fans som tycker om Michael Bay-filmerna. Så, good for you om du tycker om dem. Fortsätt.
Yes. Och detta har då gett mer liv åt Greenways idé om Vector Sigma. Som en enorm databas av kunskap istället. Så det är lite så man har sett på honom på sistone efter detta. Och det var så Vector Sigma syntes i animerade serien Prime. Från 2012 som innan. Där skapar han ju inte liv utan där är han ju en kunskapskälla. Precis. Jag har lite om Cyberverse här också. Ja, vad bra. Jag tänkte precis fråga om den. Ja, har du sett de episoderna han är med i där? Jag har sett alla. Vill Linda ta här lite då? Nej, jag kommer inte ihåg så mycket utav. Alltså, jag kommer inte ihåg så mycket utav Vector Prime. Det är åldern, Linda. Det är åldern, du är snart över 30. Nej. Det här året räknas inte, kom ihåg det. Nej, exakt. Coronaåret räknas inte. Nej. 2020, fuck you liksom. Ja. Men Vector Prime... Jag kan ta lite om... Vector Prime, alltså det är hans nya namn nu tycker jag. Vector Sigma, jag vet inte var jag får det här Prime från. Det är säkert från... Eller Primus Sigma kan man också kalla honom. Ja. Vector Sigma, fortsätt du. Tar du det? Okej. Okay. Nyligen då i Cyberverse så släpptes så har återigen... Så han var återigen med i processen att ge liv. Mm. Och säger här att det var Vector Sigma som programmerade The Allspark. Så Megatron vill omprogrammera The Allspark för att ge liv till en ny generation av Decepticons. You go Megatron, my boy. Yeah. Och han vill då ta kontrollen av Vector Sigma för att kunna omprogrammera Allsparken. För att kunna då ge liv till nya Decepticoner. Mm. Men som vanligt så är Optimus en dick och stoppar Megatron i hans planer och kastar Allsparken ut i universum genom en rymdbro. Och efter att Starscream hittar den på, ska vi se, han hittar den på jorden, just det, han var på jorden av någon anledning. Mm. Så får han då kraften att kunna omprogrammera Allsparken för sina egna motiv. Och för att hindra att datorn skulle missbrukas sen när de väl stoppar Starscream. Mm. Så blev Autobotterna tvungna att förvisa Vector Sigma till ett tomrum mellan dimensionerna. Mm. Återigen ett jävla dickmove. Hur snällt är det mot Vector Sigma? Han blir ju bara utnyttjad. Och så skickar vi ut honom i ett jävla vakuum någonstans. Ja. Ja, alltså. Oh. Fan, vilket öde. De bara, vi kan inte sluta bråka om dig så vi skickar iväg dig. Ja, vad fan, jag har ju inte gjort något, sitter han där bara. Ja, okej, ja. Men är han inte bara en dator? Han har ingen personlighet i den här kontinuiteten. Nej, inte vad vi vet. Inte vad vi vet, nej. Men i andra har han ju det, så man kan ju tänka sig att han har det. Ja, stackaren i så fall. Det är Vector Sigma, förlåt, Vector Prime. Ja. Så det är klart att Vector har ett eget, han vill bara inte, han skryter bara inte, okej? Okay? Han är så tyst. Ja, förutom när han säger sin inledande repliker. Precis. Har du någonting annat som vi har glömt upp? Nej, det var det. Han gör ju mycket åt serien, men han är inte med fysiskt så mycket, kan man säga. Han är där och svävar hela tiden som en entitet. Mm. Ja, det är ju det han är. Han är ju en entitet, ja. en superdator, en connection mellan Primus och världen då, Cybertron. Mm. Ja, men jag gillar Vector Sigma mer och mer faktiskt, men jag läser på. Ja. Karaktärsdesignen behöver vi nog inte ta. Nej, det känner jag att vi har väl berört ganska mycket. Ja. Jag öppnar här så vi förbereder oss för nästa punkt, Linda. Vilken är det? Spin the wheel. Exakt. Ska jag lägga till Thundercracker? Ja, lägg till Thundercracker. Har du något mer när vi ändå är igång och lägger till? Har vi Eraktor med? Han har ju redan gjort ett avsnitt med ja, just det. Vår kära Erektorexpert. Ja. Så den kommer komma. Ja, vad bra. Oh, vad kul. Och vi får hans take på det. Det var ju honom, vi har ju för sig hört redan ganska mycket om honom på Retcon 2019. För de som var där. Så det var riktigt kul. Och DJD! Ja! Oh, DJD! Nice! Jag trodde det skulle bli Dinobots med DJD. Båda är ganska nice. Ja, båda är ganska nice, ja. Vi får ju dock lägga in, men det gör vi när vi börjar nästa avsnitt, en rätt stor spoilervarning för de som inte har läst Modern Meets the Eye. Så lyssna inte så mycket där, för vi lovar att se till innan det blir för mycket spoil. Men det kommer bli spoil i det avsnittet. Ja, det är klart att det blir det.
Yes. Ja, men ska Linda quota också? Ja, den här gången har jag faktiskt förberett en quote. Jag tror jag vet vilken det blir, jag vet inte varför. I am Vector Sigma. Before Cybertron, I was. Ja! nej, men då tackar väl vi för oss för den här gången. Ja, tack för mig. Eller tack vad för var oss. Det du brukar säga? May your luster never dull and your wires never cross. Glöm aldrig det.